Skidbladner av Esaias Tegnér. Det är så kraftigt men så kallt i Norden. Längre nere till den bebodda jorden längtar du från snö och is. Dit där druvan och orangen blommar. Dit där grönklädd maj och mognad sommar vilar över paradis. Oh hur skönt förflyga livets stunder suckar du ibland dess lunder vid dess näktergalars sång druck jag utav dess silverströmmar Blev min inbildningsdrömmar verkliga ändå en gång varför icke Vad är verkligheten Vad är kännen Vad är veten det är verkligt, det lever ni. Låt blott konsten lyfta er ur gruset. Vidsträckt är hon, så som himla ljuset och som havets våg så fri. Se, skidbladner vinkar dig vid stranden. Över haven, över landen diktens gyllne skepp går fram. Evig medvind i dess segel skönare när jorden tjusar högre himlen från dess stam. Oden timrade du själv med världen. Egennyttan, avunden och flärden ta sig emot inom dess rena bord. Skalden med den gyllne lyran står vid styret iran, jagar köln kring hav och jord väl så stig med lust på spegeldäcket som en morgondimma faller täcket ifrån andevärlden hon är din Hur är vänligt skog och klippa nickar är vitt du från din mastkorg blickar i det blåa landen in Segla oförskräckt Se, djupt i väster står bland gyllne molnens stad Vad fester firas där? Vad sång, vad dans? Hur dess kolonader skina Hur tornen bada sina tinningar i purpurglans Lustigt är där som på Idavallen. Där är ännu icke Balder fallen. Brages harpa klingar där nu. Forntidsminnen, framtidsöden. Livets gåta, gåtan utav döden. Allt förklarat skådar du. Därför längta icke mer från Norden skönheten är vansklig och på jorden endast dikten hör hon evigt till var som helst du må av ödet ställas finns esperien finns hellas för din syn så snart du vill